Hej! Nu ska ni få följa en instruktion. Följ en instruktion. 1. Träna på att följa en instruktion. Du behöver en penna och ett papper. Så gå och hämta en penna och ett papper. För att kunna följa den här instruktionen behöver du kunna många ord. Och speciellt de här 4 orden. En cirkel ser ut så här. En rektangel ser ut så här. En kvadrat ser ut så här. En triangel ser ut så här. När en rektangel är lodrätt så får man vända på den. Det här är en vågrät rektangel på den här ledden. Men om man ställer den upp, då blir det lodrätt. Nu börjar vi. Här kommer instruktionerna. Du ska pausa filmen nu eller fotografera sidan och göra uppgiften. Välkommen tillbaka. Nu har du startat filmen igen och vi ska gå igenom facit för att se om du har gjort rätt. Här har vi facit. Vi börjar med första instruktionen. Rita en stor cirkel i mitten av pappret. Titta. En stor cirkel i mitten av pappret. 2. Rita en liten triangel upp och ner i mitten av cirkeln. Tittar vi i mitten av cirkeln gör vi en liten triangel upp och ner. Inte åt rätt håll utan snurra runt. Upp och ner. Instruktion 3. Över triangeln. Till höger, över triangeln till höger, ritar du en cirkel. Titta, ovanför, över triangeln till höger. 4. Över triangeln till vänster, ritar du ännu en cirkel till. I mitten av de båda cirklarna du just ritade, den och den. Gör du 2 tjocka, svarta prickar. Upp. Titta. 6. Under triangeln gör du ett jättebrett U. Titta vilket brett U. Det här är ett smalt U, eller ett vanligt U, och ett brett. 7. Ovanför den stora cirkeln. Den stora cirkeln. Ovanför. Gör du ett stort och brett M. Som ska sitta ihop med cirkeln. Ska röra, nudda cirkeln. Så här. Titta, ett stort och brett M. Och M:et sitter ihop med cirkeln. Det finns inget mellanrum mellan figurerna. 8. Till höger om den stora cirkeln. Här har vi stora cirkeln. Till höger om. Ritar du en stor rektangel. Den korta sidan av rektangeln. På en rektangel finns det 2 korta sidor och 2 långa sidor. På den korta sidan av rektangeln. Förlåt. Den korta sidan av rektangeln ska sitta ihop med cirkeln. Jaha, den ska sitta ihop här med cirkeln. Utan att förstöra den. Okej, jag får inte dra streck i cirkeln. Då kan det se ut så här. Titta, den sitter lite bakom cirkeln. Den får inte förstöra cirkeln. 9.
Längst ner till vänster under rektangeln. Längst ner till vänster under rektangeln. Gör du en liten kvadrat som ska sitta ihop med rektangeln. Titta, en liten kvadrat som sitter ihop med rektangeln. Inget mellanrum. 10. Längst ner till höger under rektangeln. Längst ner till höger under rektangeln. Gör du en liten kvadrat som ska sitta ihop med rektangeln. 11. I mitten på den högra sidan av rektangeln. Vänta nu. I mitten av den högra sidan av rektangeln. Här är högra sidan av rektangeln och i mitten, här i mitten. Gör du en spetsig triangel. En spetsig triangel. Där den kortaste sidan ska sitta ihop med rektangeln. Så den korta sidan ska vara här, ska sitta ihop med rektangeln. Titta, den är spetsig. Den är lång och spetsig. Nu är du klar. Gick det bra eller var det svårt? Jag vet inte riktigt vad det blev. Vad tycker ni? Blev det en katt kanske? Eller en hund? Något djur blev det i alla fall. Bra jobbat! Snart kommer instruktion 2. Att följa en instruktion 2. Lycka till!